springer jag bort till Axel som tittar på OS. God morgon, Axel. Han går och stör mig nu, Jesper. Ja, men jag stör dig. Ja, du kommer bli en sån soffpotatis de här veckorna. Om jag inte redan var det. Ja. Men du, nu är OS igång, invigdes igår i Sydkorea. Precis, ja. Och jag tänkte vi bara börja med... Jag tänkte vi ska prata en hel del om invigningen. Ja. Men jag tycker att vi börjar ändå. Kalla åker just nu, kan säga att hon är i täten. Det har precis börjat skiathlonloppet här. Ja. Det har hänt saker för svensk del i natt också som vi hörde om i sporten. Vi kan väl ta och titta på den här rubriken som var otäck att gå in och läsa på Expressen. Svensk skräcken landar på nacken. Ja, hörde om det i sporten här också. Precis, Måns Hedberg som landade på nacken här. Och han har ju haft en otroligt allvarlig nackskada tidigare i mars förra året. Och det var många som var riktigt oroliga här. Och det var otäcka bilder. Men glädjande nog... Så såg vi honom resa sig upp sen och enligt uppgift ska det mer handla om käken och så vidare. Okay. Det kommer något definitivt. Men i varje fall lugnande besked, i varje fall kring Måns Hedberg. Och så en svensk då, positiv från slopestyle-kvalet vidare till final, Niklas Mattsson. Ja. Glädjande, kul. Givetvis. Ja. Men du, invigningen då? Eller ja, Kalle har vi här också. Ja, vi ska bara nämna henne och höra henne lite. Kalle, vi startar OS direkt och vi går in med ett stort guldhopp direkt, Charlotte Kalla, i den här skiathlon-tävlingen. Ska vi bara ta och höra henne lite om vad hon säger inför den här tävlingen? För pressen är rätt så stor på Charlotte Kalla. Gör det. Jag vet ju att min högsta kapacitet är hög. Men samtidigt så är det många som har haft OS som sitt absolut största, inklusive mig. Och det där var i december, så då är då, nu är nu. Det är bara ut och kriga och vara beredd på mycket mjölksyra och hårda fighter hela vägen in i mål. Ja, fokuserad Kalla där. Ja, verkligen. Det behövs. Vi kommer givetvis följa hur det går för henne under den här månaden. Det kan ju bli en drömstart, Jesper, på de här olympiska spelen för svensk del. Att fyska om det. Definitivt. Men du, igår var det invigningen. Det brukar ju vara en pampig tillställning. Hur var det? Nej, det var faktiskt riktigt häftigt. Ja. Det var en häftig invigning. Sen kan man tycka vad man vill för de enorma pengarna som läggs på en sån här invigning. Det kan man ju säga vad man vill. Men rent invigningsmässigt, om man jämför med olika invigningar, så var det faktiskt rätt så häftigt. Det var teknologi och man blandade liksom historia och framtiden. Här har vi elden som kommer att brinna nu då närmaste 2 veckorna. Känner du igen den här kvinnan? Det kan jag inte skryta med att jag gör, nej. Jona Kim, som är Sydkoreas största konståkare. Ja. Hon var den första som vann OS-guld i Vancouver 2010 i konståkning. Gigant i Sydkorea. Inte helt oväntat för sydkoreanerna att det var hon som skulle tända elden. Under pampiga omständigheter, hon åkte runt här på isen på en liten yta. Men jag själv är nervös om man ska på ett möte för 10 personer. Hon uppträdde för en hel värld på något sätt och gjorde det galant. Imponerande. Ja, och det är ju ett väldigt speciellt OS också, framförallt för Sydkorea och Nordkorea. Absolut, de gick in tillsammans under sin gemensamma flagga här och det var otroligt symboliskt givetvis. Och då ska vi också komma ihåg att vi pratar mycket om vad positivt det är Sydkorea och Nordkorea tillsammans. Men det var ju protester utanför för många sydkoreaner som tycker att Nordkorea inte har någonting i de här olympiska spelen tillsammans med dem att göra. Så att det är väldigt delat. Det blir ju ett gemensamt hockeylag då, Nord- och Sydkorea. Så på damsidan blir det som Sverige förut ska möta. Så det finns ju anledning att återkomma till detta. Ja. Vi ska nämna de här två också på tal om det här. Det här är ju inte... du känner igen de här, men det här är två imitatörer. Ja, de där två har inte setts, det är jag ganska säker på. Nej, exakt. Kim Jong-un och Donald Trump. Ja. De blev faktiskt utkastade från OS-arenan just för att de gick runt och folk trodde att det var de. Och till och med polisanmälde. Ja. Det är rätt så likt, får man ändå säga. Ja, det måste man säga, precis. Men man ska inte lura folk. Nej, men däremot så har ju faktiskt företrädare för Nord- och Sydkorea mötts och skakat hand. Alltså ledare, hans syster till exempel har skakat hand med Sydkoreas president och så vidare. Som var på plats där liksom. Så att, det vill jag få återkomma till politiken. Ja. Så att, må vi hålla oss tid åt något? Jag gillar invigningar. Jag gillar det här. Det ska vara rätt tråkigt och det ska vara liksom kläder och allt möjligt. Det här har vi svenska truppen som tågade in. Sverige var ju speciella, vet du varför? Nej. För att fanbäraren var den enda som skilde sig åt klädesmässigt. Ja, eller en av få som skilde sig klädesmässigt med resten av truppen. Hur kommer detta sig då? Nej, bra fråga. Ja. Vi vill sätta lite guldglans här och visa att Niklas Edin, curling-spelaren, ska leda det här laget. Ja. Det är lite häftigt. Ja, det brukar ju vara då en av de mest framstående som får bära. Hur var det i år?
Jo, men han är väl en, han har ju, de har ju chans på guld och så vidare. Men du ser, det är inte så många i den svenska truppen. Alla är livrädda för baciller och sjukdomar och allt vad det är. Och kylar och så. Nej, det är lite löjligt. Ja, men alla andra kommer med hundratals människor. Så kommer Sverige med 28 personer, inklusive 8 läkare. Ja, men du menar det? Sverige, de har varit, alltså, det är anledningen till att många inte är här är för att de är rädda för att det vill inte störa deras uppladdning. Och det här med bakterier och sådana saker givetvis. Ser man, ja, det ser man. Hoppas att det ger resultat i så fall. Ja, det får vi verkligen hoppas. Känner igen den här killen? Ja, fast jag vet inte vem det är. Men är tuff mot dig. Ja. Det är alltså Tongas Pita Taufata, tror han heter, med reservation för uttal. Ingen dålig body lotion han har på sig. Precis, det här är från Rio-OS. Ja. Då gick han in för att skulle tävla i taekwondo. Aha. Igår så kom han in i minusgrader i samma outfit här. Eller i princip samma outfit, Tongas representant. Ah, snacka om att han får uppmärksamhet i varje fall. Ja, ja, men alltså, han glänser ju som en, jag vet inte, reflexspelare. Ja, verkligen. Oklart om han kommer glänsa lika mycket i längdskidåkningsbanorna. Det är nämligen där han ska delta. Men roligt ändå att se det. Och här har vi, om vi ska prata lite outfit då. Nu har vi ju inte Niklas Berglind och det här modegänget här. Men då får man själv steppa in och ta ansvar. Ja, det är klart du ska. Vad säger vi egentligen om de här handskarna som USAs lag jobbar med? Ja, det är ju stenhård. Ja, de är rejäla i varje fall. Lite cowboy-touch och så vidare. Jag hittade en rolig tweet på det här från James Malvenon som har hittat en referens. Då titta, det är Jim Carrey, dumdummare, som jobbar med exakt samma. Kan det vara inspirerat därifrån, den amerikanska OS-truppen? Ja, precis. Såna detaljer gillar vi. Ja, det måste säga. Och så måste vi, det kommer handla väldigt mycket om Sverige och Norge. Ja. Nu lämnar vi invigningen. Vi kommer handla väldigt mycket om Sverige och Norge i det här mästerskapet. Vi gillar när det går lite dåligt för Norge. Och så gläds vi lite när det går lite bra för dem. Det började inte så bra. Kolla den här norska tabben som går världen runt. Det var dålig norska också. Titta, norska laget beställde in 1500 ägg. De fick 15 000. Det var en språkförbistring. Så de beställde in 15 000 ägg till den norska truppen. Då ska de kunna käka allt det här. I och för sig bra med protein, men det kan ju bli problematiskt ändå. Med allt för mycket ägg i maten. De trycker ägg längs med när det är så här tidkontroll och sådär. Ja, det verkar så. 15 000 ägg har de att jobba med norrmän. Här har vi kockarna som får slita med sin omelett och äggröra här under hela de olympiska spelen. Det är bra aktör. Vi lär få återkomma till de norska tabbarna och de norska framgångarna. Det gör vi. Du, tack snälla. Nu har vi kickat igång din TV-hörna här och du kommer tillbaka senare idag och lova och skrika om det händer något som vi vill veta. Jag lovar. Kalla igång. Grymt.